Man hör namnet William Spets, då kan man få lite olika reaktioner. Mm. Det kan vara så här exempelvis. Hej! Vi har några frågor till dig. Och vi gillar dig. Jättemycket! Mm. Ja. Du är världens bästa för detta youtuber. För detta youtuber. Ja. Det där är dina fans också, William. Jag blir välkommen. Så glad. Ja, men tack så mycket. Ja. Tack. Vilken kärlek. Ja, men det är så fint. Det känns ju inte som att de pratar till mig när jag ser det där. Det känns som att det är som att jag har betalat dem för att de ska se det där. Så det har du inte. Kul. Det har jag faktiskt inte gjort, vill jag bara säga. Men det finns ett ganska unikt släktskap mellan youtubers och de som också tar del av youtubers jobb. Eller hur? Ja, men verkligen. Det? För det är ju verkligen gjort av människor. Vi sitter, alltså, youtubers sitter ju hemma i sitt sovrum och gör allting själv. Och de som kollar sitter hemma i sitt sovrum och kollar. Så det är verkligen det som jag älskar med YouTube mest, det är den här direktkontakten som man har med sina följare och med sin publik. Men hur ser den ut? Svarar du på mycket? Ja, men man skriver med varandra på Twitter och man stöttar varandra och de följer och stöttar och peppar. Och det är så ovärderligt att ha det. Framförallt när jag liksom, nu när jag har slutat med YouTube, då tänkte jag då kommer den publiken försvinna. Nu kommer ju de lämna mig. Men det har de verkligen inte. Utan nu när jag har gjort webbserier för SVT och sånt där så har de liksom hängt på. Mm. Och det är så här, jag tar inte det för givet. Det är ju så himla, himla fint. Kul. Och nu är du också aktuell i Solsidan. Har jag dålig hållning, Steffo? Förlåt. Jag tror att det kändes som att jag hade jättedålig Det har alla i den här soffan. Det är mer soffans fel än ditt faktiskt. Men skärp till det lite. Jag lutar mig istället. Men du, William, nu är du ju stor filmstjärna också. Var med i Solsidan här i TV4. Det är jättekul. Ja. Jag älskar ju Solsidan. Men hur mycket älskar du frisyren? Ska vi kolla på klippet? Nej, men kanske? Bara för frisyren. Ja, vi måste prata om din frisyr här. Vi kollar först. Kunderna här ute förväntar sig ju en premiumprodukt. Och vad Louise menar när hon säger så är att om man ska jobba här, då måste man vara väldigt duktig. Jag är väldigt duktig. Ja. Om jag var kund och bad dig om lite skönhetstips, vad skulle du säga då? Alltså nu är det ju ganska svårt att ge dig någonting konkret, för att jag ser att du har väldigt naturliga och vackra drag och att du tar väldigt bra hand om dig själv. Men om jag skulle säga någonting så skulle det väl vara att om du ska ut ikväll så kan du unna dig ett mörkare läppstift som lyfter fram din otroligt sensuella personlighet. Och så kan du köra en nagelbandspeeling som ett litet treat. Hur ser du på kollektivavtal? Oj, jag ska erkänna, jag har inte jättebra koll på det faktiskt. Bra. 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 Bra spelat också. Ja, i pottfrillan där. Trots frisyren. Ja. Man har en känsla av att det är väldigt roligt att spela in Solsidan. Ja. Att ni garvar hela tiden. Är det så? Nej, men jag har aldrig varit med på en sån stor produktion förut. Så jag var ju jättenervös innan och visste inte vad. Jag tänkte att det skulle vara så himla prestationsfyllt. För att där kommer jag med mina repliker och ska liksom leverera någonting. Men i och med att det är en så stor produktion så märker man det också i hur alla jobbar. För alla är så sjukt proffsiga och snälla. Och det finns tid och så här... Repa, det har ju aldrig, alltså när vi har gjort webbserierna, alltså vad är reptid känner jag. Så det har varit det var så här, det fanns tid och det fanns ett lugn och ett fokus och det var jätteroligt. Men är det här du vill göra framöver? Skådespela? Helt och hållet. Det är ju verkligen det har ju det som har varit typ den enda röda tråden i mitt liv, att skådespeleriet och karaktärer och känslor och texter och repliker och sånt där, jag älskar det. Kan du tänka dig en teoretisk framtid inom det? Så tänker du plugga till skådis på något sätt? Jättegärna. Om jag ska söka in nästa år. Om man kommer in så tackar man ju inte nej. Men det är jättesvårt att komma in. Men jag ska försöka. Scenskolan pratar om förstås. Nej, du är inte ens 20 år nu va? 19. 19, ja. Jag var tvungen att tänka efter. 19 är jag, precis. Men hur mycket planerar man liksom, om man är som du idag? Du som har haft en karriär sedan många år tillbaka. Då var du ju så himla ung. Ja, tre. Ja. många år. Det går så fort. Ja, det gör det, det gör det. Planera. Nej, men alltså jag försöker ju vara som lite strategisk. Det var ju därför jag slutade med YouTube dels. För att jag kände att jag började upprepa mig själv lite grann. Och jag började lite... falla tillbaka på folks förväntningar på mig, för då hade jag gjort någonting som gick bra och då började jag bara gå på repeat på något sätt och då kände jag att nu måste jag sluta. Och jag tror att det är så här när man gör kreativa saker, att man måste ha den där lilla rösten som man måste följa hela tiden, även om man kan förlora popularitet eller följare eller vad som helst. För det känns som du lämnar en bransch som är väldigt expansiv, där det händer jättemycket och där finns mycket pengar och vill
enbart syssla med skådespeleriet. Precis. Som kämpar. Liksom. Ja. Men det känns bra. Men jag vill som kämpa. Alltså jag vill som inte komma någonstans och bara glida in. Utan jag vill som slita och svettas och gråta och skratta. Och... Bra. Jag tror det är en del av det. Ja. Dina fans har ställt lite frågor. Och en av dem kommer nu. Det är till dig. Hej William! Jag tänkte fråga dig vem din största idol är, eller om det är typ vad din största idol är, om det är stor eller något. Jag har ingen aning, men vad är din idol eller vem? Hej då! Och hennes livsgnista vill man ha. Idol, jag vet ni vem jag älskar på tal om TV4? Mm. När jag var mindre hade jag han den här tittarombudsmannen som idol. Janne Andersson. Han hade jag, för när jag var typ 12 då kollade jag alltid på Janne Andersson på TV4 Play. Så han är en idol. Men sen gillar jag att han har haft en låt på Svensktoppen. Nej. Ja. Vad heter den? Tittarombudsmannen. Nej. Alltså det var 25 år innan han blev tittarombudsmannen. Gud, han har gjort allt verkligen. Det är en kass dansbandslåt. Mm. Men det var bara det är så större anledning att älska honom. Att han gjort dansband. Det är liksom alla kriterier för att älska en annan människa. Utöver Jan Andersson. Utöver Jan Andersson så älskar jag Whitney Houston. Den artisten. Har ni sett henne live? Ja. Nej, inte live. Tyvärr. Nej, det måste ni hade chansen. Jag vet. Michael Jackson hann jag se. Ja, han är bra. Men Whitney älskar jag. Min mormor som gick bort i januari, hon är min nog främsta idol av alla. Mm. Vad hade hon för egenskaper då? Hon var väldigt sjuk på slutet i och med att hon hade kolen, andningssjukdom och sånt där. Men det som var med henne är att hon tappade trots det aldrig sin gnista för livet. Och även fast saker var jättesvårt och hon inte orkade gå in i köket och diska, så hade vi ändå skrattanfall i soffan tillsammans. Ja, så det är någonting som jag beundrar, just det här att oavsett svårigheter fortfarande ha den här lilla elektriciteten kvar. Och lite den humor. Vad bra. Du får en fråga till. Okej. Mm. Hej William, jag heter Juni och jag tänkte ställa en fråga till dig. Vad ser du dig om 15 år? Hoppas du kan svara på den. Hej då! Sköna tjejer. 15 år, det är ju väldigt länge fram. Långt fram. Jag hoppas då att jag får jobba med skådespeleri. Och så vill jag göra något så här projekt för äldre. Jag kom på det här i morse så jag har inte planerat allt, ska jag känna. Men jag skulle vilja göra någonting, för det känns som att man lägger så lite möda på äldre. Vilka är det som landet. Steffo och jag? Ja, om 15 år kommer det jag passa bra. Jag vill jobba för er, precis. Ja. Ett projekt för er. Nej, men just det här med äldreomsorg och med att men det finns så många ensamma och sjuka äldre idag och det känns som att Sverige har en tendens att skuffla undan dem lite grann. Mm. Så det skulle vara fint att göra någonting sånt. Men och skådespeleri. Om 15 år så är du välkommen till det äldreboendet som jag bor på, så kan vi ha fnitterspel i soffan. Äldreboendet Hallonkvisten. Deal. Deal. Ses på Hallonkvisten. Jag kan dokumentera. Du får följa med. Visst. Tack snälla. Ja, vi önskar dig all lycka. Ja, men tack så mycket. I karriären som ju har börjat strålande. Verkligen. Ja. Tack snälla för att du kom hit. Ja. Tack för att jag fick komma.